Skrådlösa högtalare, ja de kommer ju i alla färger, former och prissättningar. Marknaden är omfattande och det är nu så att även IKEA då har gett sig in på den här för att försöka konkurrera med sin IKEA Eneby. Ni ser just nu det första avsnittet utav Teknik med sån här på Glimt TV. Jag kommer att testa lite olika former av teknik och lämna mitt omdöme om det här på kanalen. Vi börjar nu alltså med att kika lite närmare på IKEAs Eneby och vad den har att erbjuda på marknaden för högtalare. Ikeas eneby serie lanserades under våren 2018 och kommer i två storlekar. En som mäter 20x20 cm och en som mäter 30x30 cm. Den lilla den kostar 499 kronor och den lite större varianten den går istället på 895 kronor. Båda går att få i antingen svart eller ett vitt utförande. Om man vill så kan man även komplettera den mindre modellen med ett batteripack för ytterligare 199 kronor, vilket gör att man inte längre blir beroende av en sladd och ett eluttag för att kunna spela musik. Batteripacket ger en drifttid på mellan 8 till 10 timmar då, beroende på förutsättningar. Den större varianten den är istället måttanpassad efter en hyllsektion i kallax serien och passar alldeles utomordentligt bra om du har ett sådant hål över. Den större modellen lämnar föga förvånande även en något mer effekt. Vi har 42 watt jämfört med 20 watt i den mindre modellen. Den mindre den erbjuder istället ett handtag för att man lätt ska kunna bära runt på den, eller för all del använda handtaget för att hänga upp den på vägen eller annan lämplig yta. Båda två är exakt lika kantiga och minimalistiska i sitt utseende, precis så som vi förväntar oss av IKEA. Båda modellerna går även att antingen väggmontera eller montera på ett högtalarstativ som, ja, båda två givetvis är extra tillbehör och kostar 99 kronor styck. Gemensamt för de två, det är även möjligheten att koppla in upp till 8 stycken enheter till varje enskild högtalare. Det vill säga, att det bör räcka till för de allra flesta hem och de allra flesta situationerna. Personligen så är jag ändå rätt imponerad av den ljudbilden som den lilla Enerby levererar. I prisklassen på under 500 kronor så är detta tveklöst ett av de trevligare alternativen och den är väldigt prisvärd. Den låter, för föga förvånande, faktiskt riktigt bra under de allra flesta situationerna, även om den givetvis saknar en hel del bastryck i mer bastunga musiktyper och liknande. Det är ju dock inte så förvånande eftersom den är relativt liten i sin storlek. Mitt primära användningsområde har ju varit mest podcastuppspelning framför allt. Men den görs inte bort sig i vanlig radio eller valfri Spotify-lista heller. Ljudbilden går ju att justera lite grann efter eget smak och tycke. Och med lite justeringar så kan man få till riktigt bra ljud under förutsättningarna. Det finns ju givetvis bättre alternativ, men i gengäld kommer de då också kosta dig en del extra pengar. Högtalaren den kontrolleras genom den kombinerade volymreglaget och av och påknappen. Du trycker till lite lätt för att starta högtalaren och är den kopplad till en enhet som är inom räckvidd, ja då kommer den automatiskt att ansluta. Hittar den ingen kopplad enhet så går den automatiskt in i ett kopplingsläge och låter dig söka i din enhet efter Blåtands högtalare. Efter 20 minuter av inaktivitet så går högtalaren ner i ett strömsparläge, vilket jag kan tycka är både på gott och ont. Det är givetvis alltid trevligt att spara lite ström, men samtidigt så är det lite besvärande att behöva gå och starta upp högtalaren igen om man har varit inaktiv lite för länge. Jag hade önskat ett valbart alternativ där man åtminstone kunde ha fått valet att själv vilja ha den igång längre än 20 minuter. För att justera bas och diskant så får du hålla inne det kombinerade reglaget i cirka 3 sekunder. Då kommer du först fram till basjusteringen där du vrider höger och vänster för att få upp eller ner. Och när du är nöjd med det klickar du till ytterligare en gång på reglaget för att byta till diskantjusteringen. Gör samma justeringar där. Och när du är nöjd trycker du till ytterligare en gång på reglaget för att spara inställningarna. Har det blivit tokigt och du vill nollställa din Eneby, ja då är det bara att du håller inne reglaget i cirka 10 sekunder varpå den kommer att ta bort alla parkopplingar och återställa högtalaren till fabriksinställningar. Överlag så tycker jag den är relativt lätt att justera och eh, när man har gjort det ett par gånger så flyter det på riktigt bra. Personligen så tycker jag att IKEA Eneby det är ett riktigt bra köp. Den är prisvärd och eh, jag tycker att den är relativt snygg ändå. Den är stilren, enkel, men gör precis vad den ska. Som vi är vana med, saker vi köper från IKEA helt enkelt. Jag kan tycka att batteripacket är väl en smula dyrt, för kombinationen utav den lilla Eneby och batteripack blir nästan 700 kronor tillsammans. Och eh, jämför man det då med den större modellens eh, 895 kronor, så är skillnaden däremellan lite liten. Du som potentiell köpare avgör ju givetvis om du hellre ser portabiliteten i den lilla högtalaren med batteripack. Eller om du föredrar lite mer ljud, men i gengäld då lite större storlek. Oavsett vilket så tycker jag att Eneby är väl värd att spana in och kika närmare på i valfritt varuhus. Jag kan varmt rekommendera att du kikar närmare på den. Jag uppskattar den väldigt mycket och tycker som sagt att den är väldigt prisvärd och gör precis vad den ska, men inte så mycket mer. Slutligen så vill jag tacka så mycket för att du har valt att kika på det här. Jag hoppas det varit intressant, informativt och att du blir sugen på att se mer av mig här på Teknik med Evensson på Glimt TV. Tack så mycket för mig och på återseende!